Klart för start, lopp 11, V3, avdelning 3. Klart. Ett. Två. Kör. Galopp 5, Beauty Cheyenne. Från startfållan 2, Tripoli. Ännu snabbare ut 7, Kvill Chitana. Där som tredje 6, Mareld. Markförlust även för 10 Woodlight. 7 Kvill Chitana har täten några längder till 2 Tripoli. Där i andra 6 Mareld, några längder ner till fjärde hästen 4 Chuck Owens. Diskvalificerad nummer 5 Beauty Cayenne, Kent P. Gustafsson. 7 Kvill Chitana behåller täten som andra 6 Mareld upp till 500-ringen. Som vi har avverkat på en 14,7. 7 Kvill Chitana för 6 Mareld, några längder ner till 2 Tripoli, 4 Chuck Owens, 5 Tinner för 3 Batman, där i andra 14 Lunda Victory. Totofavoriten 9 Wicklow Boko följer som 2 i andra spår med Dennis rygg 11 Second Lad. Invändigt som 6-12 Nisselon. Som 4 i andra spår ser vi 13 Perfect Gene. Har det sin rygg 8 Svante SS. Kvill Chitana travar sina 1000 meter för en på en 17,3. Följs av 6 Mareld där som tredje 14 Lunda Victory. I andra 9 Wicklow Boko där 6 Mareld tar plats som första häst i andra spår. Avslutar det hela gör 15 Quasimodo. Men det är 7 Kvill Chitana, några längder till utvändige 6 Mareld som i sin tur följs av 9 Wicklow Boko, där invändigt 14 Lunda Victory. Några längder ner till 15 11 Second Lad som i sin rygg har 13 Perfect Gene. 600 meter till mål, 7 Kvill Chitana leder med 6 Mareld på utsidan. Där bakom har vi 9 Wicklow Boko, ut ett spår 13 Perfect Gene. Vi har dem här inne i slutsvängen, dryga 400 meter till mål, 7 Kvill Chitana, 6 Mareld via tredje då, 9 Wicklow Boko. Med i Dennis rygg 13 Perfect Gene. 7 Kvill Chitana fortsatt dryg längd till 9 Wicklow Boko. En bit ut banan har vi 13 Perfect Gene. Invändigt här vid upploppets början, 7 Kvill Chitana, 9 Wicklow Boko längden bakom, en bit ut i banan 13 Perfect Gene. 7 Kvill Chitana upp utvändigt 13 Perfect Gene, det är 13 Perfect Gene, men hårt i mål.